Ja, mina damer och herrar, vi befinner oss i Grajevce. Hemma hos faster Zorra, min fars syster. Här bor hon. Grajevce ligger ovanför Leskovac som vi ser där borta. På alltså andra sidan den här dalgången. Jämfört med Tjekmin. Här nedanför har vi en flod över floden Morava. Och där nere har vi den här motorvägen internationella som bilarna susar förbi. Det vi ser här nedanför, precis en granton. De som klipper gräsmattan till den här. Måste vara en stadsbo. Här är något förfallet redskapsskjul. Före detta kan man säga. Goran och Ivana, hans fru, de har många djur här. Vi har de här gåsarna här exempelvis. Tuppen är borta. Har vi kossor här borta. Under här där jag står här så har vi kalvar och getter. Vi ska gå ner och kolla på dem. Sen har Goran, han har bra hand om med maskiner. Så han fixar och trixar med traktorer och diverse. Som den här. Den här har man för att skörda vete. Här uppe har de ju sin hö för djuren. Ja. Lite maskiner som var det här för någonting. Det här är väl någon sån här man kör majs med tror jag. Och gör det till pulver, någon slags pulver. Det här är också samma sak. Här är väl hönorna som lägger ägg här ibland. Vet jag det här för någon sommar sedan. Idag är det söndag kväll, den, jag tror det är den 5 juli, i alla fall år 2015. Brorsan, Dragan och jag är här på besök, kort besök. Väldigt vacker natur, tycker jag. Så, ska ta lite foton med Nikon-kameran här också medan vi filmar. Där får man med nämligen datum på när man fotar. Och så där låter en kossa när den är törstig. Det kommer jag ihåg. Sen jag var barn. Då måste man ge dem vatten. Det måste vara gåschefen här. Ska ha det som ringsignal på telefonen. Ja, oh, här är grisarna. Kalvar. Hej. De
Han undrar vem jag är säkert. Ja. Titta vad söta de är. Kort rep. Den svarta ser ut som var hennes lilla... Är de två ungar eller? Ja, jag vet inte. Men det var tjusig färg. Tatke, imaš nešto da kažeš na majku? Da kažeš na majku, ću pokažem ovo na majku, sa filmom. Neku poruku. Pa posle ću pričamo za poruku. Ne, ne, pa sad filmom, kaže. Pa sad filmom, pa ko ću poručim da bude dobra, zdrava. E, to je. E, pa to je. To je, to je. Želi u sve najbolje. Dobro. To je. Drugu poću. Ovi je Jarici, ko se zove? Jari, Jari, Jari.
Unë jam malet, nësë malet që këllë, mladi së në... Mladi. Ah, edhe crno, edhe... Edhe crno, rruga lepo. Suri i crnka. Ja, jeshtë, lepo, lepo. Suri i crnka. Evo ga, ošto se zalubil u tebe. Ono sve po mene, Jurika, i oni sve po mene idu. Tata, dođi. Ne, ne, ne. Znači, ne, ne vodite, Ja bre, gledaj, spava kod tebe isto? A ne, tu i sedi u podrumu, no zatvaram ga, će go tepaju gustjeve goleme. Aha, one go... Ono je malecko i će go tepaju. Ano je malo, odakle došlo? Odakle došlo? Pa iz Velose, iz Jece. Od ni? Od ni. Pa što one čuvaju? Pa dve se izvedoše. A gde drugo? Pa ugnjavim ga, one čupne pa ga ugnjavim. Ja vilegal ja ne dadu na Ivanu da ga pušti vdeka. Ona teši gdje i dovede vdeka i očuvali bi gdje. A ono, u voj sam ostali. Ne, drugo. I ono sve bega po mene da ga navati za rep pa ga digne na gore. I sve bega. Za toj. Evo, gdje svijem što se iznasraja vdeka. Ja sad gdje dole sedim, ne mogu gore da se kačim. Gdje dole sedim. Gdje mu ga hrana. Jedno sa s vodu, jedno sa s jarnom. Pa ne treba da misli da stvarno je gladno, je tako? Pa da nije gladno. I ono dođe, crpne hranu pa crpne vodu. Pa hranu pa vodu, pojede i... Da li žensko ili muško? Da li žensko ili muško? E pa ne znamo još. Pa će vidjeti kad se nam slijaja. Če vidimo posle. Ako je gusan, on vika tanko. A guska... Inspelat i Grajevce söndag den 5 juli 2015, klart slut.